er en produktion af grønstrøm. Ääniä. Tämä mun sisällä se oma taus sanoo. Ja mä oon paljon kipeä katua sitä, että mä oon kuunnellut sitä, että mä en sinä. Hur då, tänker du? Det har ju gjorts många. Päätyy enemmän oman näköisiin asioihin. Ja vaikka ne sit osoittaa... tid att gå runt och se allt. Det är en väldig glädje att se hur många människor som blir väldigt väl. Разгара на олимпиадата всякакви спорове. Någon sån person och artist. Det tycker jag faktiskt också, för att han är värd mycket mer än en sån här produktionsbolag som finns. Jag är upprörd i kväll på grad med koliko stvari sporadna. Ja sitten hän ei tarina ei kerro, että minkälainen parisuhteensa.